Hej YouTube! Jag har köpt ny kamera. Det blev en Panasonic GH4. En beprövad modell av många olika YouTubers. Och av den anledningen så tänkte jag ge det här med vlogs ett tappert försök. Jag har alltid tyckt att det är jätteroligt att spela in film. Men det är ju ett problem att både köra hoj och spela in video samtidigt. För det är ju inte riktigt samma sak att ha en hjälmkamera alltid. Jag har tidigare haft en Sony NEX 5R. Som på sin tid var en helt okej kamera med sina 60 fps i full HD. Inte riktigt lika imponerande idag, men någonting som också var bra med den var att många av mina vänner skaffade exakt samma modell så att vi enkelt och snabbt kunde byta tillbehör och lära varandra tips. Vi står här i min lilla etta i Malmö och som ni ser så får det inte plats speciellt många hojar här. Det är i princip ett rum, kök och toalett. Därför så har jag i den riktningen ett garage där jag kan parkera min skåpbil. I andra riktningen ett garage till min vanliga bil. Och rakt under oss ett litet förråd där jag kan mecka med hojarna vid behov. Jag har idag fått ett spännande paket från KTM levererat. Som ni kanske vet är det inte många veckor kvar tills jag ska köra show på Elmia-mässan i Jönköping. Där så vill jag både synas och höras, vilket det här paketet ska hjälpa till med. Jag kanske kan gissa vad det är för någonting. Jag har redan tjuvöppnat det lite. Häng med och montera. Racing use only. Ja, kan man också se. Den. Lägenheten är överst, så att det är bra utsikt, men det är också många trappor. Jag får bra kondition av det här dock. På väg till garaget med skåpbilen. För 450 står faktiskt i bilen eftersom det är körning som gäller imorgon. Lite irriterande att garagen är i olika riktning och att det är en liten bit att gå. Men jag har lovat mig själv, en vacker dag så ska jag ha ett stort hus med garage. Eller det får gärna vara garage med hus, för jag bryr mig inte om stort huset det. Men garaget ska ligga ihop med huset. Och vara stort så att alla mina prylar får plats. Jag tänkte faktiskt byta avgassystemet utomhus, för jag vill ju såklart testa hur det låter och höra skillnaden. Och att göra det nere i källaren tror jag inte är jätteuppskattat av mina grannar. Så vi börjar med en liten soundcheck med original avgassystem. Så låter den original och jag tänkte inte låta den vara igång för länge med original avgassystem, för då kommer jag inte kunna byta sen. Det är nämligen väldigt mycket motstånd i original ljuddämpare som gör att det blir väldigt, väldigt varmt på väldigt, väldigt kort tid. Kan flika emellan med ett litet meckartips här. De här fjärrarna kan vara ganska svåra att få bort om man inte har rätt verktyg. Buntband löser biffen, man bara sätter i det, oj det var redan varmt alltså, och drar i buntbandet helt enkelt, då får man mycket mer kraft än vad man hade fått annars. Vi ser om jag kan hålla i kameran samtidigt. Så, titta. Jag har inte fått på kolfiberhållarna till själva ljuddämparen nu, men det börjar bli mörkt, så att jag tänkte att jag ska låta er höra hur det blev med den här slip-onen. Innan solen har gått ner helt, och då kommer det inte bli så bra på film. Så vi kör! Med decibelkillen i så verkar det inte vara så jättestor skillnad på original. Där satt utan. Så ja. Nu snackar vi. Så
Så ja, då var ljuddämparen på plats och jag kan ju ärligt säga att de sista kolfiberfästena inte var helt lätta att få dit. Jag tror att det beror på att hela min bakram är specialbyggd i stål istället för aluminium och kanske inte på millimetern stämmer överens med original som den egentligen ska göra. Jag känner att det här med att följa lite mer vardagliga händelser i mitt liv kanske är någonting man skulle börjat med tidigare. Jag har totalt sysslat med det jag gör i många år och haft mycket roligt under den tiden som ni såklart hade kunnat följa med på. Bättre sent än aldrig och jag har en fråga till er. Hur känner ni om framtida videos kommer vara på engelska? Jag har trots allt ett stor del av mina följare från utlandet och de vill säkert också förstå vad jag säger. Glöm inte att prenumerera på kanalen och ha det bra så ses vi snart igen.